What the fuck is that? Oh my god. And the preps. Yo, yo, yo. Ja, så ser jag grejen. Du bara vänta, jag ska visa dig. Vad fan håller han på? Hugs. Hugs. I think he wants to hug. Ja, det går att flytta på den. Det ser ut som jävligt roligt faktiskt. Jag är lite avundsjuk. Vad fan, hur gick det här till? Hör ni hur vi brer?